Hallå, goda vänner. Jag är sällan nu. Och det är asnice. Asnice. Mm. Tjena, mannen. Tjena, mannen. Very nice. Nej, men i alla fall. Vi har haft skitkul. Eller? Ja. Så där. Vad har vi gjort? Vi har faktiskt åkt skidor. Det har vi. Ja, det har vi. Men jag har med det. Vi kan kolla på lite skitklipp nu. Gör så. Ja. Så här snyggt som man brukar göra. Hepp. Testa om. Ja. Vad gör du? Ja, förlåt. Alltså. Det börjar kanske bättre om du gör det. Vi gör samtidigt. Vi testar. Ja, knäppa gör du. Knäppa. Två. Så dumt ändå, eller? Sådär. Nej. Sen var vi på afterski också. Ja. Det var kul. Körde lite såhär gangsta-look. Eller, inte så kort. Vad sa du? Skål, så. Fem av fem. Så mycket Stefan och Christer över det. Där. Din hjälm du har med integrerade hörlurar. Ja. Hur bra tycker du att den är egentligen? Den är lika bra idag som den var igår. 5 av 5. Just det, vad jag vill. 5 av 5 alltså, det är helt sjukt. Det är så grabbarna får höra sen när jag kommer hem. Det är någonting jag unnar min värsta fiende, min antagonist på afterski. Jag är ingen fisk, jag är en människa. Alltså jag är bara typ där. Jag är ingen fisk, jag är en aprilkörare. Åh, oh, det är nice, Emelie! Det är nice! Det var kul faktiskt. Du förresten, har du snus? Absolut. Tack. Jo, vi gick ut i alla fall. Vi satt i Harris. Och det var järfett. Jag vet inte om jag fick ligga. Jag vet att jag fick det. Nej, jag vet inte. Om det händer något kul på vägen hem så visar jag det nu. Vi är omhållande situation nu. Ja, det var typ det som hände på hemvägen. Ja, verkligen. Berätta mer. Nej, jag håller med dig. Men... jag vill inte bo i fucking jävla kuk omhåll. Ja, men... real. Nej, det var väl allt. Jag måste höra någonting också. Jag kan typ inte dö.